Ett fullmäktigemöte i Landskrona är inte bara ett fullmäktigemöte där och då. Det debatteras samtidigt i sociala medier och orden och kommentarerna är inte nådiga. Hör bara vad socialdemokraten Jonas Karlsson skrev när sverigedemokraten Stefan Olsson ändrade talarstolen. Österrikaren i SD tar ton igen. Hänvisningen till Adolf Hitler fick sverigedemokraten Karina Herrstedt att gå till motangrepp. Med tanke på osmakliga tweet så vågar jag skriva ”Idioter!” Österrikaren, byggare Bob, sanslöst så det förslår. Det socialdemokratiska kommunalrådet Niklas Karlsson gillade inte att bli attackerad från talarstolen av moderaten Marko Hotonen och kontrade med ”Man ska stå i vakt och göra som man blir tillsagd när Marko talar”. Gammalt djungelordspråk. Så kan det låta. Återstår att se om de tar ner språket till en humanare nivå framöver.